Hej på er och välkomna till en Q&A. Jag älskar verkligen att göra såna här videos bara för att sätta sig ner och prata. Det är någonting med att svara på frågor som är så himla kul. Så jag är tillbaka med en sån video igen. Okej, vi sätter bara igång på en gång. Hur går det med lägenhetssökandet? Är tanken att ni ska fortsätta hyra eller köpa en bostad? Jo, det är ju så här att vi har ju, som jag har pratat om, letat lägenhet. Vi har gått på mycket visningar, vi har ansökt till massa lägenheter, men ja, vi har väl inte hittat någonting som har varit rätt. Och då har det varit hyresrätt alltså. För det är också det vi bor i nu. Antingen har det varit så att vi inte har fått den. Eller så har det varit att det inte varit något vi vill ha. Eller att vi inte fått något svar. Det är liksom de alternativen som har varit. Och vi har väl kommit till den insikten att våran hyresrätt, den är fett fräsch för att vara en hyresrätt. Så vi känner att ja, men vi kan bo kvar här tills vi känner att vi vill köpa någonting istället. För det som är så nice med att köpa en lägenhet, det finns ett större utbud. De är generellt fräschare för det mesta. Och man får göra om som man vill. Vill jag slå ut en vägg, då kan jag slå ut en vägg. Det som vi har känt varit problemet nu när vi har letat hyresrätt är att köken har varit fula. Toaletterna var fula. Och jag känner liksom så att om jag ska flytta, då vill jag ju flytta till stället som jag känner är helt rätt. Så vi har satt en paus nu på att leta lägenhet. Och vi tänker att i framtiden ska vi köpa en lägenhet istället. Jag vet inte när det kommer ske. Det kan ske om ett halvår. Det kan ske om ett år eller mer. Alltså vi vet inte. Vi letar ingenting just nu utan vad har hänt med mitt halsband? Ja, det är liksom en paus på det just nu helt enkelt. Tro mig, jag ser jättemycket fram emot att börja leta. Det är också det här med att ansöka om lån och allt sånt där som man måste ta itu med. Jag ser i alla fall väldigt mycket fram emot det och jag längtar väldigt mycket till att börja leta bostad. Men så som det är nu, vår lägenhet är fräsch för att vara en hyresrätt. Så att det är inte så att vi har brådska ut härifrån. Och sen också är det så att den här lägenheten var ju Karls innan jag flyttade hit. Så att det enda vi känner är väl att spacet är ju för litet för oss båda, just att jag jobbar hemifrån och sådär. Men att köpa lägenhet vill vi väldigt gärna göra. Hur länge hade du och Karl skrivit innan ni träffades första gången? Jag har fått så mycket frågor om just det och typ så här, vad ska man tänka på? Och hur vågade jag åka och träffa honom? Och jag tror väl att rätt kille kom in vid rätt tillfälle. Jag har ju, som ni kanske vet eller inte vet, jag har aldrig haft en kille innan. Och så det var ju verkligen något nytt för mig. Att börja prata med någon. Och jag visste inte heller så här, hur ska man göra, hur ska man hantera det här. Men jag pratade ju med mina föräldrar så här, för att det var inte så att han var hemlig på något sätt. Utan jag berättade för dem att jag har börjat skriva med någon. Och sådär, så att de är med på tåget också. Och vi pratade konstant i 3 veckor. Varje dag, hela dagarna typ, tills vi träffades för första gången. Och jag bodde ju utanför Göteborg då och han bodde då här i Karlskrona helt enkelt. Så att det är ju en resa på 7 timmar från dörr till dörr. Det var ju skitläskigt att göra givetvis. Men vi hade ju liksom pratat så mycket om allt möjligt och det kändes väldigt bra. Och jag hade ju liksom pratat med mina föräldrar om att jag ville åka och träffa honom. Så att de var ju med på det också. Och det var ändå väldigt skönt för att då kunde vi så här utifall att någonting skulle ske. Ifall Karl var en bov eller vad man ska säga. Då hade vi tänkt ut så här, ja men då kan du sova på det här hotellet. Sen kan du åka hem nästa dag. Alltså så här, man måste ha det i åtanke ändå. Men som tur var så händer ingenting. Karl är helt fantastisk givetvis. Vilket jag redan tyckte. Man måste tänka efter noga vem det är man pratar med. Och är det minsta lilla som känns konstigt, då ska man inte åka och träffa personen. Men med Karl allting kändes väldigt bra och så. Och vi hade liksom som sagt pratat om väldigt mycket olika saker. Så att vi hade ändå fått kunna börja lära känna varandra. Nunglunda. Så det kändes bra att träffas första gången. Ja, jag hade med mig en försvarsspray. Behövde inte använda den dock. Men alltså så här, man vet aldrig vem det är man träffar. Hellre är det säkert för det osäkra. Men som tur är så har jag inte använt den där försvarssprayen. Eller jo, i en video när jag fick spraya honom. Men inte för något annat. Skulle du kunna tänka dig att bo i Karlskrona resten av livet med Karl? Jag trivs här väldigt bra. Men det är inte så att jag känner att jag har fallit i förälskelse med den här staden eller vad man ska säga. Ja, jag trivs men jag kan bo vart som helst. Och jag tror att vi inte kommer bo här för resten av våra liv. Jag tror att vi kanske hamnar någon annanstans i landet. Det beror ju på lite så här med Karls jobb. För att
Han jobbar ju då inom Försvarsmakten som ni kanske vet. Och då är det ju så att man får bara vara soldater, om man ska säga, i 8 år. Sen måste man antingen sluta eller plugga vidare. Och är det så att han ska plugga vidare inom Försvarsmakten, eller om man ska säga hans position, eller om man ska säga en högre position, så är det ju en annan stad som gäller. Och då är ju jag liksom flexibel. Jag hakar ju på honom givetvis. Så jag är väldigt öppen med det. Jag kan bo var som helst. Jag känner att jag har ett litet sug att flytta till Stockholm någon gång. Det vet jag att Carl också har. Han är ju hammarbyare. Men ja, någon gång kanske vi hamnar i Stockholm. Jag vet inte när, det kanske är om 2 år eller 5 år. Eller så hamnar vi någon annanstans. Det får tiden utvisa helt enkelt. Men jag vet i alla fall att det är Carl jag vill flytta runt med i så fall. Ingen fråga, men girl, du är så himla fin. Din stil passar verkligen din personlighet. Tusen tack. Alltså jag har fått så mycket fina meddelanden om min stil. För jag har ju utvecklat den som jag har gjort i alla år. Jag utvecklar den hela tiden. Vilket jag tycker är så kul, för att jag älskar ju att, vad säger man, att express, vad säger man? Att genom min stil kan jag express, förstår ni vad jag menar? Men jag älskar kläder, jag älskar att hålla på och sätta ihop outfit och sådär. Så att just nu är jag inne på en sån stil som ni har sett på min Instagram. Jag tycker att det är så kul och jag själv tycker att det speglar min personlighet väldigt bra. Jag är väldigt glad och sprallig som person. Och då är det ju också skitkul att ha kläder som matchar in på det. Helt enkelt. Så tusen tack! Hur går det med ätstörningen och träningen? För några månader sedan, jag vet inte när det var, men det var någonstans i början av året, så började jag träna igen. Jag pratade en del om det, jag filmade lite om det. Och då sa jag också det att nu testar jag att träna igen, se hur det går. Känns det inte bra, då kommer jag sluta och ta en paus igen. Det funkade bra de första veckorna. Men sen så följde jag tillbaka i tankesättet som inte är hälsosamt för mig. Och då tog jag det nyttiga beslutet att ta en paus från träningen. Jag ska inte hålla på med någonting som får mig att må dåligt. Ja, det är liksom så enkelt. Jag är väldigt konsekvent med grejer. För att jag vill verkligen inte falla tillbaka i något sånt ohälsosamt beteende. För det har jag haft nog av. Och jag vet inte varför jag blir tårögd, men det är så här. Ja, det är känsligt. Som sagt, jag är väldigt konsekvent numera i mitt liv. Gällande det mesta, helt enkelt. Vare sig det är träning, känns det inte bra, då tänker jag inte göra det. Har jag personer runt omkring mig som inte får mig att må bra, då vill jag inte ha dem där. Jag vill bara göra saker som får mig att må bra. Och gör mig till den bästa versionen av mig själv. Och därför tycker jag att det är så viktigt att man är konsekvent. Känns någonting inte bra, då ska du inte ha det där, helt enkelt. Det är så himla enkelt egentligen, men det gäller bara att man ska våga. Ja, nu pratar jag inte bara om träning, nu pratar jag generellt liksom. Ta bort det i ditt liv som inte känns bra. För det är inte värt det. Att ha det där. Så man fokuserar bara på den grejen och tänker att den är där. Om man mår inte bra av att det är där, då ska det inte vara där. Och därför slutade jag att träna. Vi får se om jag kanske testar att ta upp det. Nu har jag haft en paus väldigt länge igen. Liksom, ja, väldigt länge. Så jag har haft en paus. Vi får se om jag kanske testar och gör någonting. Jag och Carl, vi har varit och cyklat och lite sånt där. Och det har ju varit lite träning, så att det har jag väl gjort. Vem är din inspiration när det kommer till kläder? Jag kan ta och faktiskt lägga in lite Instagram-konton här på skärmen så ni får se, så får ni pausa och gå in på dem helt enkelt. Jag tycker verkligen att det är så kul att hitta nya konton och följa oss på Instagram. Varför har du börjat skriva på engelska på Instagram? Det här är något som jag har gjort alltså väldigt nyligen, alltså typ på captions och typ någon enstaka gång på story. Och anledningen varför jag börjat göra det är ju för att jag känner att just med typ mina klädkollektioner som jag har släppt med Naked, så har ju de nått till andra länder än Sverige. Det är väldigt många som har lagt upp på kläderna på Instagram från andra länder. Och då tycker jag att det är kul så här att om någon ser mig exempelvis på Naked med mina kläder och går in på min Instagram, då är det ju kul ifall de kan förstå mig och vad jag skriver. För att det är väldigt svårt att kunna relatera till någon om man inte förstår vad de skriver. Ja, det är väl helt enkelt för att nå ut lite mer. För det är liksom så jag känner också när jag kollar på folks Instagram och hittar ett konto som jag får inspiration från för min stil exempelvis. Då är det skitkul om jag då förstår vad den personen säger. Så att det är väl lite det jag då har tagit till mig för mitt eget Instagram-konto. Så det är verkligen ingen så här, och jag är bättre än alla andra, jag skriver på engelska. Utan det
Det är bara därför helt enkelt. Varför blockar du folk utan anledning? Det här tycker jag är lite kul för att det jag alltså väldigt simpelt kan säga det är att jag blockar aldrig någon utan anledning. Som jag nämnde tidigare, jag är väldigt konsekvent att är det någonting som jag inte tycker känns bra, då vill jag inte ha det där. Men sen ifall den personen inte förstår att den har gjort fel, ja, men det kan inte jag riktigt göra någonting åt. Men jag kan bara gå ut efter vad jag känner i den situationen och vad jag tycker. Och tycker jag att någon har lagt en oskön kommentar, då tycker inte jag att den personen ska få ha möjligheten att fortsätta kommentera. Har du tips på hur man får ett distansförhållande att fungera så bra som möjligt? Jag och Carl, vi hade ju distans i, ja vad kan det ha varit, typ 10 månader om man tänker även liksom innan vi blev tillsammans. För att vi träffades i 2 månader innan vi blev tillsammans. Så att vi säger typ 10 månader då om man räknar med de 2 månaderna. Jag tyckte inte att det var så svårt egentligen. Visst, alltså det var vissa stunder när man var hemma och verkligen storgrät för att man saknar den andra personen så himla mycket. Men det jag kände var väldigt viktigt, det var att prata telefon mycket, prata FaceTime mycket och inte bara skriva. Jag är en sån person också så att jag har svårt att förstå text. Eller hur man ska säga. Jag har liksom svårt att höra tonläget i meddelande. Och då är det så himla lätt att det blir missförstånd. Så vi snackade jättemycket telefon och FaceTime helt enkelt. Och det är också så nu när Carl är iväg och jobbar, för att han jobbar 4 dagar i rad, han sover borta då. Och då pratar vi FaceTime varje dag. Sen så skriver vi lite under dagen också så, men på kvällen pratar vi FaceTime och det tycker jag gör saken så mycket lättare. Och jag menar, det blir så himla kontrast från att vara med personen, man interagerar, vad säger man, med personen och sen så bara går det från det till att bara se text. Jag kan liksom inte höra rösterna sen, ni förstår vad jag menar. Så tips från mig, det är att snacka FaceTime mycket. Kanske liksom när man ska lägga sig så tar man ett stund och pratar med varandra. Sen så är det tillit som gör att det håller skulle jag säga. Har man ingen tillit, då kan man inte ha ett förhållande. Så att det är väl det jag skulle säga. Sia, helt enkelt. Tips på hur man gör egna naglar hemma och vart man kan köpa saker till det. Jag har ju börjat göra naglar hemma igen. Det gjorde jag ju för några år sedan. Så att här har vi mitt första set som jag har gjort. Nu har de vuxit ut en del så jag måste göra om dem. Och det tänkte jag göra i en video och visa er. Jag tycker att det är skitkul att göra naglar. Och de här har hållit skitbra. Jag vet inte hur många veckor jag har haft de här. 3 kanske? 4? Tänker du mycket på cruelty free? Ja, alltså jag har ju tidigare snackat om att jag endast vill köpa produkter som är cruelty free, såhär smink och hårprodukter, hudvårdsprodukter, och jag försöker verkligen så gott jag kan att inte köpa smink och saker som testas på djur. Men ja, det är svårt, det är riktigt svårt tycker jag. Det är en djungel att gå in på nätet och läsa om allt det här, och jag vet inte vad är det som är trovärdigt, vad är inte det. Företagen säger en sak, men sen så här kan man läsa något annat. Alltså, det är så förvirrande. Men jag, med allt jag har, jag försöker så hårt. Men även jag failar ibland. Ibland så råkar jag köpa en produkt som jag upptäcker efterhand att nej, den här testades visst på djur. Och jag visste inte det. Jag vet att jag får väldigt mycket produkter. Och ibland är det saker som är cruelty-free, ibland är det inte det. Men jag är väldigt bra på att ge bort produkter. Alltså varje gång det kommer hem någon till mig så frågar jag, vill du ha det här? Vill du ha det här? Jag är inte perfekt. Men jag försöker så gott jag kan att göra rätt. Men det går inte för sig alla gånger helt enkelt. Men jag tycker att det viktigaste är ens intentions. Att mina intentions är ju att inte köpa sådana produkter. Ja. Det är som sagt återigen det här med att det är en djungel. Det är inte lätt. Det är inte lätt. För det är också väldigt knepigt med företag. Att företag kan påstå att de är cruelty free. Även fast de inte är det. För att det är inte enligt lagen brottsligt. Så att då kan de säga en sak när det egentligen inte stämmer. Så man vet inte så här, okej, men är de cruelty free? Eller ska jag inte lita på dem? Alltså så här, man bara, ja, det är jättesvårt. Jättesvårt. Så har ni något tips om det, snälla hjälp mig, för att jag vill göra rätt. Vad händer med att inte köpa märkesväskor? Det här är någonting som jag vill prata om, för att jag känner verkligen att jag har blivit missförstådd. Att folk har typ vänt på mina ord. Så jag vill försöka förklara det på nytt. Det jag har sagt tidigare år, det är att jag inte vill köpa märkesväskor på grund av priset. Det är det som är
problemet för mig. Att jag vill liksom inte lägga exempelvis 8000 på en väska. Jag tänker inte göra det. Jag tycker inte att det är värt för mig. Då behöver inte jag den väskan, ni förstår. Och dessutom, alltså jag har aldrig riktigt varit intresserad av märkesväskor heller. Så därför har inte jag köpt några. Så då har det liksom inte varit något problem för mig. Jag tyckte att de varit för dyra. Jag har inte hittat någon väska som har varit snygg. Därför har jag inte haft några. Men nu på den senaste tiden så har jag fått upp ett litet intresse. Eller man ska säga att jag har hittat väskor som passar mig. Jag tycker att de är fina. Passar min stil. Men det är fortfarande det här med priset. Att jag tänker inte köpa en ny väska för 8000. Det gör inte jag. Så att de väskorna ni har sett mig ha, exempelvis min Fendi-väska, min nu nya Chanel-väska, de har jag köpt begagnat. Fendi-väskor går ju från typ 8000, jag vet inte, jag gissar nu bara. Och det har jag inte lagt på den väskan. Jag har lagt kanske en... Jag kanske har lagt en tredjedel av det priset. Då är det ju inte något problem för mig, för då är ju inte det en dyr väska längre. Då är det ju liksom en billigare väska och då kan jag tänka mig att köpa en sån. Förstår ni vad jag menar? Exempelvis den Chanel-väskan jag köpte nu, den hittade jag begagnat för 1800. Alltså 1800 kronor. Då för mig och min budget så är det inga problem. Som sagt, den Chanel-väskan är ju begagnad. Jag vet inte hur gammal den är. Typ 20 år gammal. Jag tror att den är från typ tidigt 2000-tal. Så det är det, helt enkelt. Jag tänker inte köpa några dyra väskor. Och jag har hittat billigare väskor helt enkelt. Och då funkar det för mig och min budget. Och mitt tips då till er som vill ha såna här väskor, men inte heller känner att du vill lägga så mycket pengar på det, det är att kolla på olika vintage-sidor. Det är bara att googla på det. Jag vet att det finns en sida, The Vintage Bar. De tar väldigt mycket överpris, tycker jag. För jag har hittat samma modell på väskor för mycket billigare. Så att det gäller bara att leta, helt enkelt. Och då kan man hitta några riktiga godbitar. Och då tycker jag ju att det är värt och kul, liksom. Vad är dina bästa tips när man ska bli sambo? Jag och min pojkvän flyttar ihop om 2 veckor. Det var kul, grattis! Jag och Carl, vi har ju varit sambos i, ja, hur länge är det? Ja, men typ 8 månader då. Jag har ju tyckt att det fungerat skitbra. Vi har inte haft några problem. Liksom. Bara för att vi, alltså, som har med att man är sambos att göra, liksom. Alltså det jag skulle säga generellt för ett förhållande, det är liksom att kommunicera. Det är liksom A och O. Oavsett om man är sambos eller inte. Och det jag skulle säga är att man accepterar och älskar varandras olikheter. Jag har ju liksom hört folk som stör sig skitmycket på att ens partner gör något på ett visst sätt som man själv gör på ett annat sätt. Men jag har aldrig haft det problemet. Jag stör mig verkligen inte på andra människor, eller vad ska jag säga. Om Carl, säger vi, plockar ut diskmaskinen på ett annat sätt än vad jag gör, jag bryr mig inte, bara han plockar ur diskmaskinen, så han får han göra det hur han vill. Alltså det är lite så jag tänker. Jag vet inte, jag är en sån människa som bara inte stör mig på små saker. För att jag, ja, jag tycker att folk är olika och det får man ju acceptera. Och är det någonting som man känner är fel, då får man helt enkelt prata om det. Och kommunicera, för att den andra personen kan inte veta vad du tycker om du inte säger vad du tycker. Går du i någon kyrka nu? Just nu går jag inte i någon kyrka och jag kan väl inte riktigt gå i någon kyrka med tanke på allting som pågår. Jag försöker ju stanna hemma så mycket jag kan och inte vara liksom i stora folkmassor i onödan. I början av året så testade jag att gå till en kyrka här i stan. Men jag kände väl inte riktigt att jag passade in. Det var väl inte riktigt för mig. Utan jag har liksom lyssnat på predikningar och så hemifrån istället. Jag vet inte, jag tycker att det är svårt där. Och jag har alltid tyckt att det är svårt att hitta en kyrka som passar mig. Det finns verkligen så mycket olika kyrkor och mina föräldrar exempelvis går ju i en kyrka som inte passar mig för att jag vill ha någonting som är lite mer ungdomligt. I deras kyrka är ju de liksom ungdomliga liksom. De andra är ju liksom bara äldre. Men jag lyssnar mycket på Hillsong. Hillsong Stockholm, de har mycket predikningar. Andreas Nilsson är jättebra, tycker jag. Erik Liljero, också väldigt bra. Och sen så jag är ju också så här introvert, så det jag tycker är lite svårt när man går till kyrkor, det är att jag vågar inte ta något steg att gå och prata med någon, så att då går man bara, smyger in och sätter sig och sådär. Så att det är knepigt det där när man är introvert, man vågar inte riktigt. Jag vågar inte i alla fall. Men huvudsaken för mig är att jag på något sätt får ta del av, vad säger man, en predikan. Och det gör jag just nu via podcast och sånt där.
Vad tycker din kille om att umgås så mycket med din bästa killkompis Micke? Alltså jag vet inte, vad ska han tycka? Ska han tycka illa om det? Han har absolut inga problem med att jag umgås med Micke. Han tycker om Micke skitmycket. Vi har hängt tillsammans med Micke. Alltså Micke kan bara komma hit och hänga när han vill. Alltså det är verkligen inga konstigheter. Och jag förstår inte varför det skulle vara några konstigheter. Exempelvis på Valborg var vi här ett litet gäng och spelade massa spel. Skitkul var det. Så Carl är bara glad för min skull att jag har någon att hänga med. Alltså så. Så att... inga konstigheter. Var du utanför i högstadiet? Alltså jag var väldigt mobbad i skolan. Därför fortsatte inte jag på gymnasiet för att jag var så nedbruten från min skolgång. Och är det så att du är intresserad av att veta mer om det här och grundligt, tydligt vad som hände mig under hela min skolgång, så finns det min bok. Den heter Ni vann aldrig, så tog jag mig levande genom högstadiet. Nej men alltså det var verkligen en kamp varje dag. En skoldag kändes som en hel skolvecka. Och det är så tråkigt att jag verkligen tappade intresset helt och hållet för att plugga. För att hade jag fått plugga typ hemifrån på distans, då hade jag kanske suttit på gymnasiet och tagit studenten i år. Men på grund av så som det ser ut i samhället så hade inte jag den möjligheten. Och jag behövde varje dag gå tillbaka till det här gamla fängelset i skolan. Så jag har ju haft så mycket problem med det sen jag slutade skolan i nian. Jag har haft otroligt mycket men. Och det här är något som jag har pratat om tidigare. Och jag vet att folk har typ stört sig på att jag ska ta upp det här. Men jag tycker att man kan inte ta upp skola och mobbning nog. För att det pågick då, det pågår nu. Och det kommer fortsätta att pågå om inte någon pratar om det. Jag tycker verkligen att skolor slappar otroligt mycket. Och inte förstår den grad av förstörelse det är med mobbning. Visst, det sker ju framsteg. Men jag tycker att det går för långsamt. Det går för långsamt. Jag har haft så otroligt mycket problem med ångest och panikattacker. Och att jag har stängt in mig, ätstörning, depression. Jag kan bara gå on and on and on. Visst, det har ju blivit otroligt mycket bättre med åren. Det är inte så att jag går och tänker på mobbningen längre. Men det är ju fortfarande en del av den jag är. Och jag har ju blivit den jag är på grund av det. Och jag har haft problem med saker på grund av det. Och bara tanken av att det finns folk som går igenom det jag gick igenom, eller värre, alltså det är hjärtkrossande. Och då förstår inte jag hur man har mage till att säga till mig att jag är tjatig, att jag inte kan släppa mobbningen. Jag tänker liksom inte sluta prata om det förrän jag blir bättre i skolan. Det är liksom så simpelt. Och nu kommer ju tårarna, men det är inte för att jag nu håller på att böla och tycker synd om mig själv för det jag gick igenom. Utan det är bara för att det är en frustration och det kommer alltid förbli känsligt för mig. Men det är inte så att jag dagligen går och tänker på det längre. Det var då. Men jag tänker inte sitta och hålla käften för det liksom. Det enda jag typ känner har gnagt mig, och som jag har typ tänkt på om något då, det är väl att folk inte har tagit tummen i röven och sagt förlåt. Alltså förlåt för mina ord, men jag förstår inte hur folk kan leva vidare som ingenting har hänt när man har förstört så mycket för en person. Alltså, vart är medmänskligheten i det? Vart är uppfostran i det? Det har ju gått så många år nu. Och då har väl jag tänkt så här: jaha, är du inte mogen nog att suck it up och be om ursäkt? Eller tycker du att du inte har gjort något fel? För det är det som är så fascinerande. Hur kan du tycka att du inte har gjort något fel när den andra, alltså mobboffret, går därifrån med så mycket men? Man får inte men och problem för livet från ingenstans. Nej men hörni, nu känner jag att jag har svarat på de frågor som finns. Men jag tyckte verkligen att det var skitmysigt att slå mig ner här och prata med er. Förresten, jag har fått skitmycket frågor om den här tröjan. Den är från Second Hand. Jag tyckte att det var skitmysigt det här. Jag hoppas att ni tycker det är samma. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!